Hej igen och välkommen till lite tvättvideo. Nu har vi släppt fram ett par andra fälgar här från vi testade lite granna på en 240 här innan på utsidan när de satt på bilen. Nu har vi ett par fälgar här vi har släppt fram som vi tänkte testa inuti. Alla fyra hjulen är ungefär lika grisiga och frågan är om de här någonsin har fått någon kärlek på insidan. Jag tänkte köra lite head to head här då mellan två olika medel, båda från Biltema. Det här är ju förra årets fälgrengöring 36-78 gentemot den nyinköpta och nytestade fälgrengöringen 36-35. Står det där uppe. Så får vi se. Det borde kanske ge ett någorlunda rättvist resultat här då. Om vi kör två av varje då. Och se hur det släpper och så här då. Om det är någon större skillnad. Vi får se det när vi återkommer. Jag sprutar på lite här under tiden. Så, då var alla fyra hjulen indränkta här på insidan. De vänstra med det lila medlet och de högra med det här traditionella. Lite första reflektioner här, bara genom att ha sprutat här. Vi lägger dem här så. Det här medlet, förutom att det är lila, så luktar det också som en gammal hårpermanent. Så att jag skulle gissa att det är någon väteperoxid eller något i här som kanske bleker lite grann och hjälper till att få tillbaks lite ljusare färg kanske. Vad vet jag? Man kan ju läsa innehållsförteckningen här och kanske få lite mer vetenskaplig bild av detta. Men det är min initiala uppfattning här i alla fall, bara att ha känt lukten. Om vi istället pratar om det här svarta fällrengöringen här, flaskan, så den har ingen direkt lukt. Skulle jag, min känsla här utan att ha läst någon innehållsförteckning alls, är att det här känns som att det är ett vanligt avfettningsmedel på flaska. I övrigt så kändes det som att den svarta här är ju mycket drygare än vad den här flaskan är. Den här vräker på medel, medan den här får man ju pumpa ett bra tag. Men ja, det syns inte så mycket på videon här, men det känns ändå som att det har blivit täckt liksom. Den här är mer flytande, lättflytande. Och den här känns ju som att den är lite mer tjockare. Och att man får vräka på lite mer då, helt enkelt, för att det ska täcka överallt. Men ja. Här syns inte direkt någonting annat än har blivit lite blött. Medan här så ser man ju, och det är ju det som är det moderna här nu då, att man ska se att medlen verkar. Och det känns som det syns här och att det rinner av lite granna och sånt liksom så. Det här skulle jag tippa har en jävligt bra placeboeffekt i alla fall. Och en del av att göra såna här grejer är ju inte bara för att liksom tvätta, det är ju för att det ska kännas bra i själen också. Så att jag tycker att placeboeffekten ska man inte underskatta. Det ska ju kännas bra att man har gjort det här. Om man sprutar på och man känner att ja, ja, det kanske blev renare om man tar en före- och efterbild. Men om inte känslan är att det gjorde stor effekt när man använde grejerna så förtar det lite grejen tycker jag då. Man vill ju ha lite feelgood-känsla när man, medans man tar hand om sina grejer. Ja. Vi låter det här medlet verka lite granna så får vi väl antagligen gå på med borste här och så. Det är väl ingen idé att ens spola av utan att ha borstat det här lite granna. För det är ju så ingrott här nu då. Så att ja, vi får nog borsta här för att hjälpa medlen lite granna. Kan vara så att jag lägger på en omgång till här på dessa. De fick ju inte alls lika mycket som de här till vänstra. På grund av flaskan då. Men vi testar.
Jag återkommer. Ja, de två första här har fått en omgång med borsten och blivit avspolade. Och det visade sig att de här var ju faktiskt vita på insidan. Det hade man ju inte trott när man såg dem först. Vi ska ge dem här samma behandling. Lite borste. Och en avspolning. Ska vi se vad första jämförelsen blir. Så, då var alla fyra fälgar borstade och avsköljda. Vi ser ju här de som hade det lila medlet. Ser ganska bra ut. Redan på en påsprutning och lite borstning. Sitter en del skit kvar. Men så grisiga som de var så är det väl inte konstigt att det sitter lite kvar. Det blir såklart en omgång nummer två här för att se hur mycket som släpper på den. Här använder vi den svarta flaskan. Jag gjorde lite två olika metoder här. Som jag sa innan, jag kände att jag ville lägga på mer medel. Och det gjorde jag på den fälgen, inte på denna. På denna fälgen är det bara gnuggat. Precis som de andra fälgarna här. Och ja, det är väl likvärdigt. Men jag skulle vilja säga att denna är möjligtvis lite sämre än de här två. Kanske kan bero på hur mycket man har gnuggat. Så jag har bara gnuggat på lite grann några minuter utan att tänka mig direkt för. Men det kändes inte riktigt som att om man bara tänkte göra en omgång så blev de där bättre tyckte jag. Däremot den här då. Här gnuggade jag med borsten och så la jag på sånt här medel under tiden jag gnuggade här. Sprutade på mer. Och ja, det är en klar vinnare tycker jag då är renfaktorn om man bara ska göra en gång här. Jag misstänker att även om jag lägger på mer på denna så kanske jag inte kommer få den lika ren som den ändå. Och den, om jag ska bedöma någon här, så var den här möjligtvis den allra allra smutsigaste. Men jag tror här, i och med att jag har lagt på vatten här nu, så kanske det är så att det har svårare att tränga in här avfettningsmedlet. Eller fällrengöringen som det heter. Jag borstar på här lite grann. Jag lägger en andra omgång och så borstar jag lite till. Och så ser vi vart vi landar. Yes, då var vi tillbaka här efter andra omgången av medel och skrubbande. Det är mycket skit kvar som synes. Men det börjar väl se någorlunda ut. Definitivt bättre än innan och nu syns det ju att insidan på fälgarna är vita. De här till vänster som har fått det lila medlet. Jag har gnuggat som bara den på dem. För att det definitivt inte ska vara så att de har fått mindre gnugga. Utan tvärtom. Jag har nog gnuggat dubbelt så mycket på dem med borsten. Som jag har gjort på dessa. Och jag tycker att resultatet talar för sig själv. Här. De här fälgarna är ju definitivt mycket renare. Och det är ju de som har fått det här svarta medlet. Den här fälgen skulle jag vilja ge priset direkt till. Och det var ju som vi såg redan efter första omgången. Den här kan vi väl säga att den här metoden som användes på denna fälgen är den man borde använda. Nämligen spruta på fällrengöringen på torra fälgar. Låt det verka lite granna. Gnugga ordentligt med borste. Spruta på mer medel. Gnugga med borste. Spruta på mer medel. Gnugga med borste. Och sen kan du i princip skölja av och vara nöjd. Kanske ta någon liten fläck till. Men när man väl har sköljt av med vatten så kändes det som att det var väldigt svårt att få någon effekt. Det här lila medlet hade en väldigt bra feel-good känsla. Men andra omgången var den nästan som helt borta. Det blev inte alls lika bra effekt när det sprutades på efter vattnet. Jag vet inte om det berodde på att jag hade sköljt av dem nu med vatten. Eller om det berodde på att de inte längre var lika skitiga och lika mycket lös smuts på toppen då. Men den här känslan som var initialt med att spruta på det här medlet, den var nästan som borta andra omgången. Och jag skulle vilja säga överlag att andra omgången gjorde ju nästan ingenting alls utan satsa på första omgången. Jag tänkte, min spontana tro här var ju att
satsa på att gnugga lite grann, skölja av så man ser vad man har att jobba med. Men det var nog kanske inte rätt metod, utan man ska nog köra på med fällrengöringen tills man inte orkar mer. Och sen spola av det och vara nöjd. Ja, så att sist men inte minst måste jag väl nämna då att en ordentlig borste med ett ordentligt grepp här som man kan få ett bra stadigt tag i, så man kan trycka lite när man jobbar, är ju ett absolut måste till det här. Så ja, jag tänkte väl summera lite grann som att feelgood-känslan vinner det lila medlet. Bäst rengöringseffekt skulle jag vilja ge till det svarta. En bra borste måste man ha. Metoden man använder är viktig. Det var väl det jag hade att säga om de här medlen. Och jag kan väl tillägga här lite personlig information om att de här fälgarna är ju första gången jag ska använda nu. Jag har ju köpt de här osedda, begagnade. Så att det är ju någon annans skit jag står och gnuggar bort här nu då. Och det var ju på ett lufte om att de är jättebra, de här fälgarna. Och redan på framsidan så såg man ju att när man fick dem då, att det var ju mycket mer kantstötningar och sånt än vad jag hade räknat med. Och nu när man har rengjort dem lite grann också, så kan man ju se här på insidan. Svårt att veta här, men detta, och jag såg även i någon annan fälg här. Jag ser vilken det var. Här är ju en lång reva. I bästa fall så är det här bara färgen som har gått, gett vika här. Men i värsta fall så är det här en spricka i aluminiumet. Och det betyder ju att hela fälgen är kass i sådana fall. Men de här har stått nu sedan jag fick dem. Och det var väl var säkert ett halvår sedan. I runda svängar. Och de verkar ju hålla luften i alla fall. Så vi får väl se hur det blir när de sitter på bilen. Och har de funkar då? Det är ju på sån här, det är väl ett par 850 fälgar här va? Så ser de ut på framsidan i alla fall. Så. Det var det för denna omgången. Nu blir det att skifta hjul här på bilen, så känner så här i augusti att det är dags att få på sommarhjulen. Ut och inte köra med dubbdäck. Nu är det väl snart dubbdäckssäsong igen, nu är inte så långt borta, men dubbdäck i augusti känns lite dumt. I början på augusti här, sista semesterveckan. Ja, det blir kanske lite fixa med de här fälgarna och även de jag plockar av. De jag plockar av nu är ett par rostiga plåtfälgar. Jag tänkte göra ordning dem lite grann. Jag har gjort i ordning några plåtfälgar här nu med att slipa dem med en sån här stålrondell. Och på borrmaskin helt enkelt, eller skruvdragare. Man kör och sen lite primer och sen lite fälgfärg på. Så blir ju plåtfälgarna jättesnygga. Däremot har jag aldrig någonsin varit med och målat ett par aluminiumfälgar. Och där skulle jag gärna vilja fråga efter lite tips här, om det är någon som tittar och har lite tips här. Men de här är ju inte jättesnygga. Det är kanske så att man ska ge sig på att måla de här. Jag har ju sett att det finns folk som kastar på färg på aluminiumfälgar. Jag har ingen aning om hur man gör. Och det är kanske så att i min värld har det alltid varit att man inte målar aluminiumfälgar, men ser ju på andra. Men det är kanske så att vissa folk kastar på färg på precis vad som helst. Har ni några tips om hur man bör göra om man ska måla ett på aluminiumfälgar och om det är värt det att hålla på, så kommentera gärna. Men ja, det var slutet på denna videon. Nu har vi testat head to head Biltemas två fällrengöringar här. Men den här lila står i alla fall att den är syrafri wheel cleaner. Alla typer av hjul. Även krom innehåller natriumkaptoacetat.
butylglykol, natrium, laurylsulfat, natrium. Ja, det var en massa grejer i den. Natriumbaserade grejer. Och i denna var det då oxalsyra. Oxalsyra dihydrat var det faktiskt där. Oxalsyran kändes som den vann matchen här i rengöring. Det var det. Tack och hej för denna gången. Vi ses i en ny video en annan gång. Glöm inte att prenumerera, gilla och kommentera om ni vill se mer videos. Hej hej!